Hallå, välkommen till en ny video. Idag tänkte jag visa mina estetiskt finaste paletter som jag tycker är de finaste. Jag blev inspirerad av Nicki Raven och Angelica Lyremal när jag såg deras videos. Jag kommer länka dem här nedanför. Och jag tyckte det här var en kul idé liksom. Det här är helt och hållet mina liksom mina egna åsikter. Och om inte ni tycker det som jag tycker är fint, det är helt okej, okay, det gör ingenting. Det här är vad jag tycker är fint. Och jag känner att vissa grejer här kommer jag bara, kanske är lite opopulära åsikter. Till och med. Så det här ska bli kul att visa upp. Vi kan börja med den här lilla snyggingen från Juvia's Place. La Mariposa tror jag den heter. Och den ser ut så här inuti. Och jag älskar förpackningen den här verkligen. Jag tycker om den här sortens förpackningen. Jag tycker om när det är ansikte på förpackningarna. Jag tycker de har gjort ett jättebra jobb med den här. Och jag tycker om att det är fjäril och jag tycker om färgerna. Det är väldigt så här avslappnande och det gillar jag väldigt mycket. Och sen tycker jag också om när förpackningen verkligen speglar innehållet. Det gillar jag väldigt mycket. Och den här paletten är helt underbar. Alltså skimmerna är sjuka. Men jag tycker den är jättefin. Jag blir jätteinspirerad av den här paletten. Och utsidan är riktigt fin. Och det är viktigt tycker jag att utsidan speglar insidan. Verkligen. Och jag tycker den är fin. Jag gillar sånt här liksom. Från Kaleidos. Det här är Sci-Fi Green. Alltså förpackningen. Hur snygg är inte den? Det kommer säkert spegla sig, för jag har klistrat på namnen på boxen. Men, åh, så jäkla snygg förpackning. Och alltså, insidan är ju ingenting att klaga på heller. Den här paletten är så jävla fin. Förpackningen är så fin. Verkligen. Väldigt intressant att kolla på. Man kan kolla på länge, upptäcka nya saker. Jag gillar sådana här mönster liksom. Och så har de lagt till de här fina guldränderna och den motsvarar också liksom alltså färgtemat inne i paletten. Och kvaliteten på paletten är ju sjuk och skuggorna är ju jättefina och det är så fint tema liksom. Går väldigt bra ihop. Älskar de här. Jag tänkte, jag visar upp den här, men jag tycker alla de här från Kaleidos 6-pen är skitsnygga. Men ja, det tar så lång tid om jag ska visa upp alla. Då kommer det bli en lång video. Lite som vanligt, men. Sen har jag... Jag kommer hoppa lite hur som helst här. Det är det som ligger närmast mig, typ. Escape Pod av alla paletter, faktiskt. Jag älskar utsidan på Escape Pod. Jag blir så glad av färgerna. Och jag blir så avslappnad på något vis. Och jag tycker om det här plottret, liksom. Ja, jag tycker det är så himla snyggt. Och insidan är ju liksom skitsnygg. Och det motsvarar verkligen förväntningarna när man ser förpackningen. Jag vet inte vad det är, men jag gillar sånt här. Det här är liksom konst för mig. Det här är fint. Det här gillar jag. Ja, det är därför jag tycker om den så mycket. Kan vi fortsätta med Kaleidos då? Och det här är Club Nebula. Angelica Nyqvist palett i samarbete med Kaleidos. Och den här är ju helt sjuk. Kolla på utsidan bara. Alltså estetiskt, den är så tilltalande. Och sen är den holografisk, jag älskar det. Och det är så mycket mönster här baksidan. Och det är så spännande mönster. Man hittar något nytt hela tiden att kolla på. Och för att inte prata om insidan. Wow! Hej ho! Jag vet inte varför, men jag tycker att kameran inte riktigt uppfattar färgerna så bra i den här paletten. Av alla paletter, men alla andra paletter tycker jag kameran hittar. Den är så jävla fin. Och det insidan motsvarar liksom utsidans förväntningar, så
Den här är så jävla fin. Riktigt genomtänkt. Estetiskt. Och sen gillar jag liksom hur hon har lagt färgerna i paletten. För då är det liksom lätt. Använd den översta raden, de går ihop. Och den här mittenraden, de går ihop alla liksom. Om man inte typ kan färglära och så. Och vill börja använda bara det färgglada färger. Men inte vet hur man ska göra, så är den här jättebra. Då hon har lagt upp det på ett så bra sätt liksom. Så man ska kunna lära sig och se vilka färger som funkar ihop och sånt där. Riktigt grym. Sen har jag en palett från Blush Tribe. Och som jag sa, jag gillar ansikten. Och det här är Paulina-paletten. Jag tycker den här är så jävla fin. Den är stilren. Jag tycker om den här stilen. På liksom ansikten och konst och så. Och sen är den ju verkligen... Du ser ju vad du har att förvänta dig från utsidan. Och sen älskar jag när framsidan följer med på insidan. Jag är inte så stort fan av en spegel faktiskt i paletter. Jag vill hellre ha det så här. Jag tycker att spegel är lite, för jag använder aldrig dem. Men jag kan förstå behovet. Men så här ser paletten ut. Helt fantastisk. Och utsidan motsvarar insidan. En av mina, alltså, all time favorite paletter ever. Men ja, tycker om det här. Enkelheten liksom, att det motsvarar utsidan. Jag tycker om den här sortens förpackning också. De här är lite, vad heter det? Hårdare pappersgrejs förpackningarna. Jag tycker om dem väldigt mycket. Jag tycker väldigt mycket om när paletter liksom, när de håller tema. Både på utsidan och insidan. Och sen när man även fortsätter på det temat med namnen. På färgerna i paletterna. Den här är ett bra exempel. Ace Beauty Oceanic paletten. Alltså utsidan, den är väldigt enkel, men jag älskar det här. Och det är ju liksom havsinspirerade mönster. Skitsnyggt. Jag gillar verkligen det här. Riktigt härligt. Och sen öppnar man. Och så kollar man här. Här har vi snäckskal runt här. Skitsnyggt. Och sen hela paletten går i havstema och namnen också. Jag älskar det. När man kör, alltså. Du har Turtle, du har Blue Pacific och Bay och Lagoon och ja, massa så här havsinspirerade namn, och jag gillar det verkligen. Och sen när man fortsätter på det här fina mönstret på insidan. Jag tycker den är väldigt basic, men jag älskar den här. Den är så fin, både på insidan och utsidan. Men det behöver inte vara så komplicerat för att det ska bli riktigt snyggt ibland. Det enkla är underskattat. Jag har en palett från My Alley Beauty. Det här är Jasmine-paletten. Och alltså, kolla utsidan. Jag blir så glad bara jag ser den. Den är så fin, så avslappnande i mönstret. Och man blir så liksom bara, åh vad. Den liksom lockar till att visa vad det är på insidan. Och jag blir så glad när jag öppnar den. Alltså riktigt fin höstpalett. Och mönstret är på insidan och fortsätter. Och jag tycker det är så fin palett. Jättefint tema på insidan. Och alltså, ja, estetiskt. Förpackningen är skitfin. Insidan också. Så den här är, jag blir bara glad av att se den här. Jag älskar de här mönstren. Sen har jag en till från My Alley Beauty. Och det är Jaja-paletten. Och alltså den här är också väldigt simpel liksom. Men kolla här vad fint det här är. Jag tänker på sommar. Jag tänker på björkarna. Jag tänker på alltså doften av sommar. Och ja. Jag blir jätteglad när jag ser den här. Och insidan är absolut inte fjokig den heller. Men det är jättesvårt att filma den här på ett bra vis. För det är ju guldigt i bakgrunden. Men här är den väldigt basic på insidan. Men färgtemat är jättefint. Och alltså här, det är så snyggt tycker jag. Det är så snyggt, så avslappnande. Något så enkelt kan bli så spot on liksom. Riktigt fin palett. När jag tänker estetiskt så tänker jag liksom mest utsidan faktiskt. Men insidan är ju också viktig. Men speciellt förpackningen tänker jag på. Men som sagt, hur man arrangerar paletten på insidan är också väldigt viktigt.
Sen har jag en till från Blush Tribe och det är faktiskt Hasina 2. Jag sa att jag gillar ansikten och jag tycker verkligen om den här stilen. Och det är liksom, ja, det är lagom och man blir liksom inbjuden till färgtemat på ett fint sätt. Den här ser ut så här på baksidan. Nu har jag glömt att visa baksidan på vissa. Och här följer den framsidan med in. Och jag älskar det. Och färgtemat är så snyggt. Och jag tycker det är upplagt på ett jättebra sätt. En mörk här i hörnet. Lite mörkare, de gröna här. Och de blå turkosa i mitten. Och sen, ja. Så det är väldigt lätt att använda paletten när det är uppdelat så här på ett bra sätt. Liksom. Ja, jag tycker den här är riktigt fin. Och jag älskar de här färgerna i kombination och framsidan. Alltså den är väldigt basic, men det är underskattat. Det behöver inte vara för mycket liksom. Om vi ska ta något som är väldigt basic, som jag är helt galen i, så är det glitter. Och den här paletten, alltså jag gillar inte henne också, men utsidan här är fan, ah! Och det här är faktiskt Anastasia Beverly Hills Amrise paletten. Alltså glitter, wow. Jag älskar verkligen förpackningen på den här. Och insidan, nu ska vi inte ta bort penseln, är ju helt fantastisk den också. Sjukt snygg palett. Insidan är ju, ja, amazing. De här två dock, de här två bruna är ju jävligt lika varann. Det tycker jag är lite synd. Lite onödigt lika varann. Man kunde ha bytt ut en sån och lagt till en till typ rosa. Eller lila kanske. Men ja, en av dem kunde man ha bytt ut. Men sjukt nice palett. Härlig kvalitet. Men alltså, bara det här liksom. För mig är det här skit nice förpackning. Älskar det här glittriga liksom. Ah, blir så glad. Och sen har vi en palett från Linda Hallberg. Och det är Spectral paletten. Alltså, den här är så jävla fin att kolla på. Jag älskar utsidan. Baksidan är inte så mycket. Men framsidan är så jävla snygg. Och så öppnar man den. Och nu är det ju en spegel i den här då. Men färgerna är så jävla fina. Sjukt fin palett. Ja, kvaliteten är bra och så. Men förpackningen är ju så jävla fin. Jag vet inte. Samma sak här. Men de här lite pastelligare, lugnare färgerna. De gör mig glad. De gör mig lugn. De liksom får mig att tänka på massa glada minnen. Därför går jag igång på såna och tycker att såna förpackningar är extra fina, känner jag. Men det här är, åh, den är så jävla fin. Sen har jag den här. En enorm palett. Men jag tycker den är så fin. Både på insidan och utsidan. Det är Be Perfect Carnival 3. Love Tahiti-paletten. Jag älskar det här. Och speciellt det här. Vad heter det? Svart, vita, randiga mönstret. Och sen palmerna. Den är så... Eller palmerna. Blommorna menar jag. Den är så fin. Och sen öppnar man den. Det är bara... Den är så fin. Jag vet inte om jag får med hela paletten på kameran. Skit fin palett. Och jag blir så inspirerad. Och här har man också ordnat upp färgerna så här i... På ett fint sätt. Så man vet hur man ska använda dem. Vilka som passar ihop och så. Alltså att det inte är bara huller om buller liksom. Jag gillar det när det är ordning och reda. Och jag blir så glad av framsidan. Det som är synd är ju att den är enorm. Verkligen. Den är ju liksom större än mitt huvud. Men sjukt snygg palett. Den här paletten tog det några år att få tag på. Det var ett jävla letande och hålla på med. Men det här Kat Von D Mi Vida Loca. Alltså, är inte det här något av det vackraste i liksom förpackningsform? Alltså, den är så jävla fin. Sjukt fin verkligen. Och jag älskar det här med de här stjärnorna och så. Baksidan ser man vad som är på insidan. Och så drar man ut den och man bara... Hur snygg är inte den här paletten? Sjukt fin. Den här var liksom före sin tid. Det
Det här var typ en av de första så här regnbågspaletterna. Jag minns inte vilket år den här kom ut, men jag tror det var typ 16 eller något sånt där. Det var jävligt länge sedan. Men ah, fy fan vad fin här. Och så liksom går det ut av texten, så den är strukturerad. Jag tycker den är riktigt fin. Allt från det här märket är sjukt snyggt estetiskt. De har verkligen lagt ner mycket på förpackningen och så. Jag älskar det. Det här är liksom ja, jag vet inte. Rolls Royce nästan. Nej, jag vet inte. Den är väldigt speciell i alla fall. Jag kommer aldrig göra mig om den här. Oavsett om den blir gammal. Alltså den är så estetiskt fin. Och den är liksom det var i alla fall en palett som alla ville ha. Alla saknade den. För den kom ut i limited edition såklart. Som med allt annat. Som är skit nice. Och sen har jag en till från Kat Von D. Och det är den här. Alltså den här är så fantastisk. Saint and Sinner. Hon var inspirerad av kyrkfönster. När hon gjorde den här. När hon ritade den här. Och så öppnar man så här. Wow. Jag hoppas inte jag bländar för mycket. Så. Och här är ju färgerna arrangerade lite hur som helst. Det var jättemånga som var irriterade på det, vet jag, när den här kom ut. Att färgerna var liksom hur som helst. Men det gör ju även att man får ju använda lite fantasi och låta kreativiteten flöda mer. Och det fick jag också jättekul. När man har såna dagar. Men när man har såna dagar man bara, ja, men jag vill sminka mig, men jag har inte en jävla aning om vad jag ska göra. Då kan det vara ganska skönt att ha en palett som verkligen är arrangerad på ett sätt som sådär, många andra är, så att du ser liksom, det här funkar ihop, kör. Man behöver liksom inte tänka, men det här kan vara jävligt kul och starta, alltså vara lite kreativ med också. Men jag tycker den är så sjukt fin. Men jag använder den typ inte. Den står nästan mest som prydnad i mitt parfymskåp. Men jag tycker den är sjukt fin. Jag älskar de här. Okej, nu kommer vi till den sista paletten. Kanske i alla fall. Och det här känns lite så här bara, nu, det här är lite opopulärt. Men jag älskar den här förpackningen. Och paletten. Och det här, Jeffree Star's Alien-paletten. Jag älskar förpackningen till den här paletten. Jag tycker den är så jävla fin. Och jag tycker om den är rosa, det står Alien och ögonen står ut så här. Och vissa säger att den är jättesvår att förvara. Och jag tycker inte alls det är svårt att förvara. Att den är bulkig och den är jobbig i formen. Jag har inget problem med det. Alls. Jag är bara jätteglad att jag har den. Och att den har just den här formen. Det betyder mycket för mig just med den här paletten. Jag ska visa insidan. Hej och hå. Den ser ut så här. Helt magisk måste jag säga att insidan är liksom, men jag tycker även att utsidan är så nice. Det som är jobbigt bara är att det är Jeffree Star som har gjort den, och det här är min enda palett från han, och jag kommer liksom inte köpa någon mer palett från han, och jag köpte den ju inte direkt av han heller, utan jag köpte den i andra hand. Så, men den är väldigt speciell för mig, av speciellt att utsidan är så här, men jag älskar insidan också. Men jag och min sambo har en låt tillsammans. Då sjunger de om en alien. Och det är liksom typ våran låt, det är typ vi. Och den här paletten har varit liksom en del av det. Även om den är ganska ny för mig, så har den varit, ja, min sambo älskar den. Och han är inte så brydd. Både utsidan och insidan, det gör jag också. Så den är väldigt speciell. Den är alltså sentimentalt värde liksom. Väldigt speciell palett för mig. Och jag älskar förpackningen. Och det är inte speciellt svårt att förvara den om man tänker lite, tycker jag. Jag har inga problem med att den är så här. Jag tycker om det. Jag är sån här, jag har så konstiga åsikter om sånt här. Men jag tycker till och med om, jag tycker att det kan vara lite charmigt ibland med bulkiga förpackningar. Beroende på vilket sätt. Men till exempel den här från Kat Von D, fetischpaletten. Den är också typ enorm. Större än mitt huvud. Ser ut som en, jag vet inte, frisbee. Nej, men boomerang eller någonting. Jag vet inte fan vad det var de sa. Den ser väldigt konstig ut. Men jag älskar den här. Och jag tycker inte den är så svår att förvara. Faktiskt.
Och det här är påsytt liksom, namnen. Eller ja, namnet. Och den ser ut så här. Skitfin. Gillar man så här lite mer grunge tema så är den här as nice. Men jag tycker om förpackningen jättemycket. Och jag tycker det är lite som gör den unik också. Inser jag också, men ja, jag har så konstiga idéer, känner jag, åsikter om förpackningar och vad jag tycker är fint. För jag känner att det är så många andra som absolut inte tycker om sådana förpackningar och det som jag tycker om med estetiken på paletter. Så det var allt för den här videon. Jag hoppas det var kul att kolla, lite udda, skitkul video tycker jag att göra. Jag är glad att någon kom på det, för jag känner mig så otroligt oinspirerad nu den här helgen när jag ska spela in video. Så jag bara, vad fan ska jag spela in? Och det här kände jag, det här var lite kul liksom, lite udda. Men gud, jag saknar verkligen. Det finns ju några paletter typ som de flesta nämner, och det är den här, jag kan visa en bild här någonstans. Det är Lunar Beauties, vad heter den? Moonspell paletten. Alltså, vad vacker den är. Och den kommer bli min så småningom. Jag har velat ha haft den skitlänge och av någon anledning har jag inte köpt den. Men jag tycker den är lite dyr, men ja, jag har ju många andra dyra paletter. Sen finns det Menardier Cosmetics Feral paletten. Alltså, estetiskt är nog det den finaste paletten som finns. Och sen har du Whale Song från Menardier också. Men Feral paletten är helt sjuk. Så jävla vacker. Det är liksom ett konstverk bara. Och ja. Ja, Menardier är grymma på att göra riktigt fina paletter. Förpackningen alltså, de är så grymma på det. Insidan också, men ja. Nu ska jag inte babbla mer. Hoppas ni tyckte om videon. Ni får gärna prenumerera på min kanal. Och gilla videon om ni tycker om den. Eller tumma ner om ni inte tycker om den. Kommentera gärna vad era favoritpaletter är estetiskt. Vilka är era finaste paletter? Vad tycker ni om liksom? Vad går ni igång på förpackningen eller så på en palett? Jag tycker om mycket färg. Och när de är liksom lite glada, avslappnade och mycket glitter. Det gillar jag. Ha det bäst. Hej då!